Godmorgon internet! Det är väl knappast någon hemlighet att jag tycker att hela transportsektorn är sjukt intressant och jag tror det som gör att jag tycker det är så spännande är hur det är ett av de områden där det påtagligt fysiska och hårda, alltså hårdvara, möter digitaliseringen på ett jäkligt spännande sätt. Det spelar ingen roll om vi pratar om saker som vi har nämnt här tusentals gånger med, med Volvos självkörande bilar eller eh, plutoning eller vad det nu handlar om. Utan om vi, eller om vi bara tittar på saker som har hänt den senaste veckan med hur Boxbot har blivit en, en ny spelare på det här området. Hur Lyft har stämt San Franciscos stad över bike-sharing, hur elektriska bussar, jag läste lite statistik här nu som var helt mind-blowing. 17% av all världens bussar idag är alltså elektriska och förra året ökade försäljningen med 32%. Så att liksom elektrifieringen, självkörningen, kommunikationsbitarna, allt det här liksom det knuffar den här industrin framför sig. Jag tycker det är jättespännande att följa. Jag skulle kunna göra en sak idag, varje dag bara om transportsektorn, men jag lovar att jag inte ska göra det. Däremot så ska jag idag prata om en grej som jag tyckte var lite så här ögonöppnande för att det pekar på en av detaljerna i det som händer. Att när vi, när vi löser några problem så får vi helt plötsligt möjlighet att fokusera på andra istället. Och Det här handlar om Bridgestones nya tysta däck. Och som jag förstått så har det ju länge varit en kamp med att försöka göra däcken tystare för att alltså en bil låter egentligen, eller ett fordon på en väg låter egentligen av tre skäl. Det ena det är motorljudet som är det dominerande ljudet upp till ungefär ska man 20 miles per hour, alltså 30 kilometer i timmen ungefär. Vi har vindljudet som egentligen först blir ett problem och som blir dominerande när vi pratar om nascar bilar som kör i 200 miles per hour. Däremellan, mellan 20 miles per hour och 200 miles per hour, så är det absolut dominerande ljudet vi hör ifrån en bil. Det är däcksljud. Och då är det ju helt klart att när vi nu liksom i stadstrafiken börjar ha självkörande tysta fordon där motorn inte låter och det inte är ett problem att de går i 200 miles per hour så att vindljudet inte är något problem, då återstår ju bara att fokusera på däcksljudet. Och det har ju gjort att man nu har accelererat den här forskningen någonting oerhört. Och det har liksom det har blivit en Ska man säga det har blivit en helt ny forskningskategori, en helt ny utvecklingskategori där nu Bridgestone och Pirelli och alla de här däckstillverkarna jagar varandra för att liksom försöka få fram de tystaste däcken. Um, och, och det här leder också till att, att mycket av den forskningen den populariseras och blir så här populärvetenskaplig så att jag faktiskt kan börja begripa den. Jag har suttit i en och en halv timme här nu till exempel och läst om de olika, de nio olika ljudkällorna i ett däck. Alltså vad är det som gör att ett däck låter när det rör sig mot asfalten? Vad handlar ljudresonansen inne i däcket om? Vad handlar det om när kuggarna eller tänderna möter asfalten? Vad, vad är det för resonans vi får ifrån däcksidan relativt det vi får ifrån fälgen. Alltså, det här är, för mig som älskar att lära mig nya saker så är det här ännu ett litet rabbit hole att dyka ner i. Men det är också ett tydligt tecken tycker jag på att vi kommer aldrig att bli liksom färdiginnoverade för att det finns alltid effektivitetshöjningar eller kvalitetshöjningar som vi kan göra. Vi kan alltid liksom öka effekten eller höja kvaliteten på någonting som vi levererar ifrån oss. Och I takt med att vi liksom lyfter baslinjen på andra områden så får vi fokus på, på, på nya områden som helt plötsligt liksom blir de här spännande utvecklingsområdena. Um, och Det här är ett tankesätt som jag tror att vi rent generellt skulle må bra av att ta med oss in i fler processer. att vi kanske blir lite bättre rent generellt på att hålla mer än en tanke i huvudet samtidigt också. För att då behöver vi nog inte vara så bekymrade över att liksom arbetstillfällen kommer att försvinna, att robotarna kommer att ta över. För det kommer alltid att finnas nya områden för oss att antingen arbeta med för att antingen höja kvaliteten eller öka effekten. Jag tror ni är med på vad jag menar. I alla fall, jag var tvungen att säga det här för jag var så fascinerad över det här med däcken. Ett nytt rabbit hole, ännu ett område. Jag älskar det, jag älskar vår tid. Det här var En sak idag med mig Joakim mig. Det kommer en ny morgon. Häng på då. Kanske lite bredare än tysta däck imorgon.